Han hittade gilder passivt al tagna medan han sov. Han bodde ensam. En liten eta utkanten av staden. Inget markvardigt, sangen mot vaggen, ett skrivbord, ett fönster som vetter ut mot bakgarden. Han arbetade hemifrån och gick sällan ut. En kväll, efter en lång arbetsdag, märkte han att telefonens batteri var nästan slut. Han satt den på laddning som vanligt, bredvid sangen, och somnade snabbt. På morgonen såg han att skärmen var last. Han mindes inte att han använde den. Och bland gilderna fanns något konstigt. Ett nyriktigt album. Skapat under natten. Han öppnade det och kunde genast hur huden kropp. Gilderna föreställde honom själv, sovandes. Första bilden, han låg på sidan, precis som han alltid gjorde. Nästa, en närbild på hans ansikte. Och sedan en annan, tagen uppifrån. Vinkeln var omöjlig. Som om någon stod över honom. Men dörren var låst. Fönstret stannade ut. Han raderade allt direkt. Tänkte att det måste varit någon slags budget. Eller att han kanske råkat spela in något utan att veta. Men nästa natt vaknade han med mobilen i handen. Kameran var på. Och batteriet nästan dött. Han svor på att han inte hade rört den. Han började sova med mobilen i ett annat rum. Men natten därpå hörde han klickljud. Som en kamera. Flera gånger. Han sprang upp. Mobilen låg på skrivbordet. Men skärmen visade några nya bilder. Han öppnade dem. Nu var det inte bara bilder av honom i sangen. Det var bilder när han gick i sömnen. I hallen. Framför spegeln. En bild där han stod vid dörren. Och dörren var öppen. Han bad på att redigera våningen. Inget hade utlöst larmet. Inget var stulet. Men på den sista bilden var han inte ensam. En skugga stod bakom honom. Inte tydligt. Bara ett mörkt kontur. Som en silhuett med långa armar. Han lade mobilen i en lada och köpte en nygrik nästa dag. Gick lösenord. Sov med lampan tänd. Allt verkade lugna sig i några dagar. Tills en lördag morgon. Han vaknade med en papperslapp på bröstet. Han skrev 3 ord. Du sover fint. Han rusade till mobilen. Inget nyriktigt. Men när han gick till köket stod den gamla mobilen där. På bordet. Med kameran riktad mot sangen.